وبارون وتراكون، وتراكون فاتون بروفر بورون تماري حالس سفنتا بودير سفوشي اوكي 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 När jag vaknar sen, för jag kommer sövas ner nu om 5-10 minuter, så uppdaterar jag senare. Ha det fint! Avdelningen här, ska jag sova över natten för att se, för jag kommer berätta imorgon när jag kommer hem vad som har hänt. Men det var lite komplikationer vid operationen som gör att jag måste sova över natt här, annars så ska allting vara bra. Så jag opererar, jag är lite borta, men jag uppdaterar mer imorgon om hur det har gått och vad som har hänt. God morgon, då var det morgonen nu. Jag har försökt sova, men det var svårt att sova i natt till det jobbet. Men antagligen får jag gå hem idag för mitt blodtryck och allt sånt där var jättebra. Så ja, uppdatera mer hemma sen. Jag kommer hem eller när jag blir utskriven därifrån så uppdaterar jag mer. Jag var hemma igen efter sjukhusvistelsen. Och nu tänkte jag att jag skulle berätta lite hur det gick till och vad som har hänt. Jo, det är så att i några månader eller år har jag haft väldigt problem med näsan. Jag har haft väldigt problem här att andas och varit väldigt täppt i näsan utan att jag var sjuk. Och så har jag haft väldigt problem med min hals, varit väldigt hes och allting. Så att det visade sig att läkarna hade hittat en form av tumör i halsen. Så de skulle vilja ta prov på, och då fick jag en operationstid. Och då var den nu då i måndags då, här nu när det räcks upp. Så då var det lite komplikationer som hände. Jag kom in på operationstid på där. De stoppade in en kanyl så är det anverket på mig. Och fick jag lite dropp innan dess. Sen tog det ungefär 3-4 timmar innan jag kom in på operationsbordet. Och när jag kom in dit så skulle de förbereda mig att ge EKG och kolla min blodtryck och allting sånt. Allting såg jättebra ut. Så när det var dags för att söva ner mig så tog de det sömnmedlet som skulle in i blodet. Så de skickade in det via den kanylen. Men de inte visste var att kanylen inte satt i ådra, utan den satt utanför. Så allt medel som skulle in i blodet kom ut i armen. Här kom den ut, så det blev svullet och det blev väldigt varmt. Jag fick så himla ont, så jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Det kändes som att jag inte skulle klara det, det gjorde så ont. Så märkte de att det hade kommit ut i armen istället, så de fick avbryta väldigt, väldigt fort. Så fick de ta det i armen, alltså i handen, alltså handen här uppe istället. Och då kände jag ingenting när de gick med det. Sen så när jag vaknade upp, efter på uppvaket där vid 1-tiden ungefär, då hör jag sköterskorna prata lite om att jag måste vara kvar för observation till de stängde klockan 6. Så jag fick sitta där i 5 timmar. Och sen så skulle jag upp till avdelningen för att övernatta. Och det var bara för det här. Svullnaden och det medel som kom i armen. Bara för det. För det här, mitt ingrepp skulle bara vara en dagskirurgi. Men jag fick övernatta en natt och ha kontroller och sånt, så att allting fungerar som det ska. Men det var inga komplikationer mer med det, mer att jag har väldigt ont och är väldigt öm. Men det var ingen mer svullnad och ingen inflammation där i, så att jag fick åka hem. Så just nu sitter jag här och har lite ont i min arm, men allting är annars jättebra. Så att vi får hoppas att de... Ja, just det, de opererade med tog en liten bit av tumören i halsen för att kolla upp med vad det är. Och så tog de mina polyper här i näsan så att jag kan andas fritt och ordentligt och hoppas att jag klarar av att leva bättre och kunna sova bra. Så det var det, och jag skulle få svar på hals om ungefär en vecka om inte sånt. Och
När det har kommit så kommer jag uppdatera vad det är på Twitter och förmodligen på Instagram. Så följ mig där, länken kommer vara nedanför. Om ni vill fortsätta följa mig på min resa med sjukdomen och hur mitt framsteg går, så följ mig på sociala medier så kommer jag uppdatera mer där. Annars så ses vi i nästa video. Ha det fint!